Ja, ja, nu, är är vi de. nu är vi igång i alla fall så... så ja, du, ja. Någonting ska vi det. väl kunna hitta på och säga, någonting har det ju hänt. Någonting ska vi nog fan kunna orda om. Ja, är, ja men när Versailles brinner och sådana här grejer. Ja. Det, det är ju rejält. Ja fast de fick ju släckt det så fall. Men det självantänder ju. <laughs> ja, det var alltid lite arbetsbyggare snickare som gnuggade pinnar eller något. Ja, jag vet inte fan alltså. Jaha, vilken optik vi bjuds på i de här folkbildningstiderna, det måste man ju säga. Det är helt otroligt. Vilka, vilka grejer det händer. Men det är väl inte så konstigt när man lever i tiderna när liksom atomvapenshotet ska försvinna. Från, från ja. Då behövs det lite grann alltså. Mm. Ja ja. ja så är det. Då blir det optik det vill jag lova. Ja och, och för att och dra det här lite värre då så folk blir ännu mer upp och tå. Så kan vi väl konstatera då att det verkar som att själva det här peddogrejen verkar ta fart nu då. Den verkar verkligen ta fart nu. Ja. ja. Mm. Och ja... Det, finns en det är ju saker. nödvändigt tyvärr men fy fan vad jag gruvar med för den här skiten. Ja. Alltså. Ja. ja. Du, eh, det är den 12 juni 2024. Mm, och det... eh, ja, jag vet inte vad man ska säga riktigt. Jag, jag vet vad man ska säga. Då är det piglördagsmys! Ja, i alla fall ett onsdagsmys! <laughs> ja, piglördag! Ja, ja det, är sant, alltså, det är sant Och ett största av tack från hjärta och själ Absolut. för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår verklighet här omkring oss. Alltså. Ja. Mm. Otroligt! Och tack för er gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se. Tack för att ni hakar på Telegramtjänster. Det börjar ju bli lite konstigt det här nu alltså. Som sagt det här med Brown Brothers Herremann eller... Ja. Ja, det är duktigt när, när gamla artiklar från 2010 från bloggen börjar aktualiseras då vet man ju att... Eh, var... Verkligheten börjar komma ikapp. <laughs> <laughs> ja. Jag siktar ju högt i alla fall på den tiden. Ja, du så. Mm. Jag det gjorde hade, jag hade inget utvecklat begrepp eller någon utvecklat förståelse för säga, omvärldsläget? Det hade jag ju inte, verkar det som. Mm, ja. äh. Eller så hade du det. Ja, jag med, drog med mig några som började dra med sig några och som drog med sig några så vidare. Va? Det, det är väl det, det är som... senare så är vi ju det, vi är, Ja, eller i alla fall 14 då. då. Eller för... ja. Då. ja. För han är en rejäl stund, alltså. Ja, är... Alexander, han är 16, han. är mm. 17 i november. Mm. Ja, det är en bra stund, där. Ja. Och Kevin Spacey öppnar upp angående Epsteinön där och de här anklagelserna om eh, ja, övergrepp mot barn. Mm. Och Han erkänner att han har flugit dit och, och att Epstein och Maxwell är involverade med Clinton Foundation. Vi har väl sagt det några gånger att det blir ju... Någon, det, någon, någon gång? Ja. ja, på 14 år höll jag på sig, men då har jag inte, men, så att säga. Men nu är det ju 10 år som lite drygt då, som man har, har suttit på nätet och hållit på så här då, då ungefär. Mm. Mm. Och det är ju en stund alltså. Tio års idogt i tv-rutan liksom. Eller datarutan. Och hur som helst då den här äh, skådisen Spacey där. ja, Han medger att det finns unga barn på, på planet, alltså, men han har. Han förnekar att han har gjort något fel där. Mm -hmm. det är Och, bra. Tror man på honom? Man, man kanske ska tänka så här och han blev ju friad då. Rättsligt sådär. Och... I England ja. Han var mm. för massa sexuella påträngande saker. Mm. Men det var ju mest på, på homosexuella vad som jag tolkade det. Mm. Ja, så har jag förstått det också. Mm. Det var inga små barn inblandade i det vad jag förstod. Nej, just det du har ju inte det utan... Uh. Ja, jag vet inte hur man ska förhålla sig där men någonstans måste det ju också vara på så vis att uh, det måste kunna vändas. Alltså mm. visselblåsarna måste kunna få utrymme också på något vis i det här alltså. Och, och det lär ju vara noga planerat tror jag. Alltså. Det hoppas jag verkligen. Och, och man, man kan väl säga att graden av planering förefaller ju inte så att säga, direkt minska med tiden. Nej. Det verkar precis som att det blir en längre och längre planering som ligger till grund för vad vi ser utvecklas omkring oss just nu. Mm. Ja, det tycker jag. Ja. Och sen när det gäller Spacey också så är det visst Epstein och sånt också men det är också det brittiska kungahuset. Ja. Han ja, hade ju fått brev från kung Charles sa han här också mm. jag, som han blev glad över. Ja. Det kommer nog mer i där du. Ja men det tror jag. Det tror mm. jag. Det tror jag med. Faktiskt. Och vi glömmer ju inte han satt hos Tacke Karlsson inte alls länge sedan i vintras och var mm. skum. Ja, han ja, var skådespelare. Mm. Det var lite grann som de här äh, livsmedelsindustrin verkar vara ett konstigt... Ja, jag vet inte. En konstig företeelse faktiskt. Det verkar ju precis som att de har lagt sig vinn om att göra människor tröga och feta och, och passiviserade. Ja det, det, men det känns ju lite som att det ligger i linje med, med de övriga företagen i de här konstellationerna, läkemedelsindustrin och vidare. Ja, och inte bara nöjesindustrin, allting, ingenting i det här samhället verkar gå ut på att utveckla individerna till några bättre versioner. Nej, det är Nej. ju det liksom. Det verkar ju faktiskt snarare tvärtom. Ja. Oh, oh, det, är det verkar ett till... samhälle rätt av bara. Det verkar ju som man verkligen har lagt manken till i den delen. Mm. Det måste man ge dem, de har fan både flitiga och framgångsrika. Ja, ja. Det, det vill jag nog påstå att man kan säga. Ja, ja, ja. Ja. Och... Ära den som äras bör. För att eh, visa då hur lite tokigt konstigt det kan bli nu här så här är de mystiska nya ägarna i Saab alltså. Och Dagens Industri har kartlagt då vilka de här nya ägarna är. och ja och, och Saabs börskurs har ju gått upp då 331% på ett år. Och, och, ja, och tre, ja. tre år var det va? Ja, tre kort. år. Ja, precis. 70% bara. År, ja. År, ja, precis Och skälet är givetvis Rysslands invasion av Ukraina som skapat osäkerhet i Europa. Och det har banat väg för ett svenskt NATO-medlemskap. Ja, vi får se vad det där mynnar ut i, vad det lider. Det lär vi nog få se. Det lär vi nog det lider. Se. Ja. Dagen... Det lär inte slippa undan här. Ja, dagens PS har löpande kunnat rapportera om de har säkrat nya affärer miljardklassen för sina försvarssystem. Från att tidigare varit en sektor som investerare skytt så är försvarsaktier nu hetare än någonsin. Och det gäller även Saab trots att det verkar bli snuvade på JAS Gripen-leveranserna till Ukraina. Och under maj mäklades ett större antal aktieposter i bolaget vilket satte fart på spekulationen om vilka köparna kunde vara. Och, och Två svenska fonder är på köpsidan. Och Ja, en av posterna har förvärrats av Svenska tredje AP och Tredje AP-fonden och där är jag inte så förtjust i som du kanske kommer ihåg. Tredje och fjärde är fjärde, fjärde, speciellt spe, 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 inte så förtjust i. Och, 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 det finns en och annan bolagsjurist där som med ganska god säkerhet kommer att, så att säga, få en lite oväntad framtid. I vad det lider nu alltså, för sig själva. Oväntad för dem ja. ja. Och, och köpare nummer två är också svensk, det handlar om Nordeas småbolagsfond i Sverige. I, i småbolag, det är klart att han köper in sig i så! <laughs> ja. Ja. Log logiken är bländande. Mm. Men så kommer den här lilla, lilla passagen då det har gjort köp av två mer okända spelare. Ja det kan man ju säga i vissa kretsar i alla fall men mm. för de lite mer historiskt bevandrade eller minnesgoda läsarna då så så det så här. Det har gjorts två stora ökningar i anonyma aktieinnehav som förvaltas av banker, så kallade custodians, vilka ligger under State Street Bank och Trust respektive Brown Brothers, Harriman och company. Det handlar om påfyllningar på drygt 4,5 halv respektive 2,5 miljoner aktier. skrivet Placera med hänvisning till DE. Varför är det så anmärkningsvärt att tro? Det här Brown Brothers... Alltså Harryman, det låter i samma namn som det där Harryman Eugenics Congress som var i, det var en rasideologisk historia det där, som mm. hölls i New York 1932 den 16 till 23 augusti. Mm. Mm. Och det var Avril Harrymans morsa. Och hon gillade, ja, vad säger man, Linjavel med hästar va? Inavel säger man annars. Det... Inavel kan man också säga. Ja. ja det beror på lite hur man ser det. Ja men. Ja. ja det var ju konstigt. Ja, det, det var, var lite udda. Ja och, och, och de här var ju liksom inblandade rätt så rejält alltså. Får man ändå säga att det, det får man ju ändå säga ja, precis. Svårt att säga något Ja. Och 1931 då när Prescott Bush, det är borsfamiljen det. Så ledde mm. han, han New York-kontoret för Brown Brothers då. Och ni anar ju liksom hur lukten är alltså. Det, det tror ni kan känna nästan. Harryman hade Prescott... Känner ni tanken ja, från Enskilda Banken? banken. Ja, precis. Harryman hade Prescott... Bush, en partner som var Montague, Montague Norman Rings intima vän Thatcher Brown. Montague Norman Ring, det var han som var chef för Bank of England i storleksordning 24 år eller sådär. Ganska långt ja, tid. Något, ja. Ja. Lite Yngves, <laughs> stukarna ja. Men... Och den gick Igge Farben-intressena framdrivna stora finanskollapsen 29-31 då. Och skakade Amerika, Tyskland och Storbritannien. Det innebär, att, innebär en försvagning av allt, till och med av myndigheter. Det gjorde även den här Prescott Bush mer villig att göra ja, vad som helst, kanske nödvändigt för att behålla sin placering i, i, i världen. Och, ja, det var vid denna kris redan helt säkerställt att angloamerikanerna bestämt sig för installationen av en viss här Hitler, projektet och det såg vi ju senare, det låg ju någon form av konflikt mellan City of London och Wall Street i den meningen och det har vi den här historien med häss och flygningen och mm, hela det där alltså, det sitter ihop, så liksom. Att... Ja. Ja, och tänka så att det finns konflikter inom den djupa åten. Ja, trots att, det... är... trots att det är egen nytta som verkar driva. Ja, exakt. Ja. Ja, mm. Men en annan sak en, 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 en stora kollapsen, den stora finanskollapsen där 29-31. Nu det är, det är vi inne på kriget också. Mm. Mm. Ja, och, och man hade ju just eh, skaffat sig ett, ja, ett nytt banksystem med, i och med inrättandet av den här bank och International settlements. Där var ju han Montague Norman Collett Norman Ring då. Där var ju han en helt central figur när det gällde det här och samarbetet med Hjalmar Schacht och så här. Och, och Det och vi... tyska banksystemet var ju också reformerat alldeles innan det här. Ja det var ju samtidigt alltså. Mm. Det är samma vi. Ja det samma vi Ja och är man och kompani var väl etablerat för drift i den här typen av företagsamhet och riktat rikt på tillgångar från deras tyska och ryska affärsverksamhet. Häpnadsväckande nog alltså. Och, och det sammanfogades med brittisk-amerikanska investeringshuset Brown Brothers i januari 31. Och läser man den här artikeln, historien bakom Tyskland, Frankrike och även Grekland av idag och den är som från 2010 på bloggen. Den ligger i, i, i kommentarsfältet här alltså. Då kan man ju undra lite alltså. Ja, faktiskt. Klockan, ja. ja, det kan man. Man behöver ju inte, men man kan. Ja. Ja, det är svårt att, att liksom värja sig helt från intrycket av att det faktiskt planerades på en del andra håll, inte bara från, från den sida som motverkar den djupa staten. I alla fall om man känner till de här namnen och så. Ja, är annars är det just som det är. Mm. Ja, det där är lite konstigt. Ja. Ja, visst är det det. Ja, det är fantastiskt det här. Fantastiskt konstigt. Och en annan konstig grej som jag har tjatat lite om så här lite diskret på sidan i lite halvsmyg så där. Jag även nämnt alltså på ett antal mys jag har nämnt det här och det verkar, visar sig då att eh, här hittar Ekot svenska spel på illegala nätkasinon och, och det, man har då Ja, spel från det stora svenska spelföretaget Evolution eh, har gått att hitta på en mängd illegala nätkassiner i Sydostasien kan Ekot avslöja. Eh, vissa av dessa kasiner har också kopplingar till annan misstänkt brottslighet som penningtvätt och bedrägerier. Experter menar att spelleverantörer riskerar att underlätta för kriminella organisationer bakom sajterna. Men det är självklart siffrorna! Den här ju. <laughs> det är så jävla tramsigt det nu så jag orkar fan inte snart. Men det nu ska, går inte, nu ska det inte vara sån alltså. <laughs> jo. Nej. Vid en pressträff i Thailand räknar polisen upp motsvarande 34 miljoner kronor i kontanter. En del av pengarna ska ett kriminellt nätverk lura till sig av äldre thailändare i bedrägerier med kryptovalutor. Polisen hittar pengarna när de beslutade 23 slog till mot två illegala kasinosajter. Det, men Thailand har vi ju pratat om det där kungahuset. Det pratar vi om nu senast och Yassir Khans farsa där va? Mm. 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 Och, det verkar faktiskt hända en hel del nere i åsen också. Inte ja, nej. Så. Det verkar ju som allt sitter ihop och det är så att säga den djupa staten på ena sidan och så är det någonting som i, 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 ja, jag vet inte, då finns väl den då i sådana fall, den här motverkan som gör att det inte går så bra för djupa staten. Det gör den nog, för det som jag sagt förut, om, om Djupa staten nu existerar så måste det finnas en motverkan, mm. för annars hade vi redan levt i en öppen global diktatur. Det, ja, det, som... det hade ju inte varit mycket, varit mycket att spara på i så fall. Nej, Nej. Det, hade inte. det hade det inte. Och varit. jag menar om nu Trump och Putin och allihop är med om att vi ska ha mm. djupa statens ärenden, varför denna show? De är ju överens allihop. i ja. så fall. Vi vill bara köra på eller? Ja. Och Misstankarna mot personerna bakom de här sajterna rör illegal spelverksamhet, bedrägeri och penningtvätt. På en av sajterna finns bland annat svenska spelföretaget Evolution Spel, säger Sarajjo Klinholm på thailändska cyberpolisen. Evolution är en av produkterna som visades, säger han till Echo. Ja, evolution spel, som roulette, backar och blackjack finns på nätcasinon världen över. Och Det finns ju en hel skock med sådana här som är registrerade på Malta, konstigt nog. Alltså. Ja. Bolaget har kallats för en vinstmaskin och, och en stor del av tillväxten sker just i Asien. De senare åren har det kommit en rad larm om att i den regionen används för organiserad brottsligt för att tvätta pengar. Alltså, det är kanske som du säger då? då? syftet? Ja, jag vet det inte alltså. Det är inte jag heller. Jag har fått det intrycket när jag gräver ja. gräva i de här skitarna. Alltså. Eller, eller drivs av grupper som också ägnar sig åt bedrägerier, penningtvätt och till och med människohandel förstår du. Jaha. Mm. Ja, det är i, öst, nej, i Öst och Sydostasien har de flesta länder också förbud mot kasinospel. Samtidigt visar Ekos granskning en mängd, att en mängd olika kasinosajter som pekas ut som illegala av myndigheterna har skyltar med svenska Evolution-spel. Det rör sig bland annat om ett 50-tal sajter, och det verkar inte så litet då, va? I, i Kambodja. Evolution spel har också förekommit på en kasinosajt i Filippinerna där kasinon är lagliga men där myndigheterna i höstas drog in licenser för bolaget bakom sajten eftersom bolaget misstänks ha ägnat sig åt kryptobedrägerier. Akovi. Ja, det måste man nästan säga, hörru du. Ja, ja, ja. I Thailand uppskattar cyberpolisen att de har hittat Evolution spel vid ungefär 90 av sina tillslag. Välrepresenterade. Får <laughs> man väl säga. Ja, alltså. Den här, här uh, Saraje Klinhorm där på thailändska cyberpolisen tycker att de svenska företaget borde ta ett större ansvar för sina produkter. Ja men det kanske är så att det här är uppbackat av stater på något vis. För, för det kan ju vara så här de är registrerade på Malta till exempel. Då kan vi gissa att det finns en sån lagstiftning att de kan, ja de kan ju helt enkelt ge de här pengarna till, till sådana här uh, organisationer, NGOer då då, till exempel som Clinton mm. Foundation till exempel. Mm. Eller IS. Ja, eller whatever. Ja. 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 Whatever som seglar under mm. djupa statens fana helt enkelt. Mm. De borde se över sina kunder och inte tillåta att deras spel erbjuds i Thailand eftersom kasinospel är olagligt, säger han. Experter som Ekot pratar med riktar kritik mot spelleverantörer som Evolution. Inte för att de misstänks för penningtvätt eller bedrägeri utan för att experterna menar att spelleverantörerna genom att finnas på de här sajterna riskerar att underlätta för kriminella organisationer som ligger bakom. Så kan, det vara, kan det vara själva tanken då att det går ut på att underlätta för kriminella organisationer. Att tvätta pengar, kan det vara så tror du? Det var det du menade alltså? Det är... Nej. Ja. Ekot har sökt... Ja. Evol... Ja, hallå? Alltså du hackar som fasen och bilden har frusit här. Men det var något om att... De... Jag tror inte att det skulle vara... Ja det var... Det var liksom det jag menar. Det verkar vara gjort för detta. Ja. Det ja, var konstigt. Hur kan det bli ja, så? Nej, det är... jag tror. Jag tror. Ja, det... Ja, du, du, du ja. tonar bort också alltså. Markligt. Ja, väldigt konstigt. Okej, ja, nu kommer det tillbaka igen. Ja, ja. nu vart det varit vanligt igen. Men verkar det fungera igen. Mm. Mm. Och Ekot har sökt Evolution för en intervju, men de vill inte ställa upp. I ett mejl svarar bolaget att ingen av sajterna... Ja som är nämnt är kunder till Evolution eller deras kunder. De svarar också att de kontrollerar sina kunder och även sina kunders kunder, men att kedjan fram till spelarna kan vara lång. Yes, jaha. Ja, jaha. De skriver också att de inte blivit kontaktade av några myndigheter om det nätkasino som man har frågat om. Och, och Evolution vill inte svara på Ekots frågor. Du, du tror inte det finns sådana här, vad ska jag säga? Sådana där personer som finns bakom de här uteblivna passuthämtningarna eller utlämningarna. kostar <laughs> eller vad vi ska kalla dem? <laughs> ja men typ alltså. Ah, spuk, digitala spuk, ja, digitala spuken Ja, lite grann va. Tror du det kan vara så? Det kan, kan må så. Ja, men om man ska kolla, kolla alla ungdomar som spelar på det där i hela Kina, då blir det en omfattande undersökning. Ja, ah, jävla revisionsjobb alltså. Mm. Ja, det där är konstigt. Tänk att inte de här som tillhandahåller ja, internetstrukturen eller telekominfrastrukturen kanske vi ska säga. Mm. Mm. Tänk att de inte har tänkt på det här. inte det är Den stillsamma patriotismen, den kan begränsa tankeförmågan. Ja, det var klokt uttryckt av PM Nilsson det där tycker jag. Ja, verkligen alltså. Mm. Mm. <laughs> Ja. Det kommer man aldrig få höra i sitt liv. Nej, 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 nej. Mm. Du, det verkar som att 380 761 poströster i Fulton County i Georgia har, har inte ja, återfunnits helt eller skickats tillbaka. Och det saknas. Och, och, det, det är lite ärligt för Donald Trump då. För han torskar ju med 11 779 röster där. Mm. Mm. Skulle det där stämma då är det ju liksom anmärkningsvärt i alla fall eller bekymmersamt kanske. Något är det ju i alla fall. Men oroa dig inte förstår du. För jag delar nämligen det på Twitter. Jaha. Ja visst och då fick jag en kommentar här från, förstår du från Daniel Röjnemark heter han. Han tycker att jag är verkligen sådär korkad. Jaha. Så jag tror det ja. Ja. Han, han, skick, han skickar nämligen en annan länk här till mig. Mm. Faktiskt, ifrån USA, USA Today News och där står det klart och tydligt att nej det, det stämmer inte. Fast den är Men det, ja, det är så jävla pinsamt nu så det är ingenting. Alltså. Ja det verkar som att folk klamrar sig fast vid... Du, oh, det skaver och det svider vad det verkar både här och där. Ja det gör det alltså. och, och är det verkligen så, så illa ställt att man har arresterat eller frihetsberövat då? tre stycken namngivna då? Vandrar sig moss och, och ja... ja antingen har man ju då frihetsberövat några för detta, så har man inte mm. gjort det. Ja, nej det vet jag vet inte. Och har man frihetsberövat några så får vi se om de har grund för det. Ja. Det leder då Ja precis, det var, måste, måste ja. vara så det går till ju. Ja. ja det är så det ska gå till ju. Ja. Faktiskt, så, ja. Men nej, nej, de, de vet redan för de har hittat en annan källa från ja, News ja. Today. Och Ian han är eh, på, han säger nej, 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 då skulle ju någon ha sagt något. Fan, jag måste hitta jo. något mer att kasta in. En diskbänk, mitt kungarike för en diskbänk. N need no worry igen, alltså. Det kommer mycket mer om kungariket och diskbänkar. Det kommer det... diskbänkar och <laughs> köksvaskar. <och laughs> alltså, kommer hela inredningen. Ja, det, det, det kommer nästan direkt också. Det kommer en bild på de här ja, History Cool Kids, Young Members of the Osma Nuglu. Family från... Ja de styrde ju man ska riket från den familjen från 1299 till 1922 då. Så, ja från, 7, 723 år, det ja, är ganska lång tid. Ja. Men, men sen hände det något i det här då på något vis alltså. Och, och Vad sa Vladimir Putin om det här med hur man måste lösa upp det? Jag tror, man, jag tror han sa någonting om att man måste komma åt roten till det onda. Mm. Det finns en bok som heter det. Det gör det. Ja. Skriven av en, en herr Karlsson på taket eller jag på men det var det ju inte. Men... <laughs> Nej, Ingmar. <laughs> Nej. Ingmar. Ingmar. Ingmar eller Ingmar. Ingmar, Ingmar heter han. Ingmar heter han. Ja. Svensk diplomat ja. Han skrev ju den och skrev en annan bok också, Bruden den är vacker men har redan en man. Ja, precis ja. ja. Ja, Ja, det där är lite udda. Så, mm. det kan bli. så det kan bli. Då. Det känns ju lite som att det där, det, det där är lite, känns ju nästan lite planerat. Och i och, och ljuset av det om man säger att det kanske är på så vis liksom att man måste backa det här bak till Saxby mm. För att få sida på det. Och kan det vara så att det är därför som Erdogan gör som man gör också. Det skulle ju kunna vara en... Han, han kanske förgård. tycker det är dags att sekularisera det där egentligen. Det ska man nog inte... Nej, det ska man nog inte. Nej. Ja, det ska man nog inte utesluta. Mm. Ja. ja. Hur religiös han än har framstått på vägen är nu så Ja. ja det är faktiskt ändå vara ett, ett av slutmålen. Mm. Mm. Och, och vi pratar om Konstantin den stora där och vi pratar om Östrum och Västrum. Mm. Och, och konflikter där, men, men en sak som vi kanske inte nämnde så mycket av, det är att eh, han grundade den där Konstantinopel, Konstantin där. Han mätte Nasius alltså. Och, och kristendomen. Han kanske mm. begrep sig på det här med strategiska förträngningar. Och strategiska naturresurser och såna här grejer. Man kan ju säga att om han inte gjorde det så var det ju ganska märkligt att han kom till de positionerna. Ja precis, det där var lite <laughs> konstigt. Mm. Mm. Så han kände nog fan till det? Ja det kan han ha gjort alltså. Kan han. Och, och ja... Man vet ju inte hur det kan vara alltså. Kanske det gällde redan då. Ekonomi hade något med de här sakerna att göra. Även om du fick heta att det var religion som var anledningen till de här krigen. Det är alltid religion som har startat krig. Det har vi alltid fått lära oss. Ja, mm. absolut. Men vi har aldrig fått lära oss att inte ens religion går att ut utöva utan Ja, naturresursflöden och ekonomisk bas. Mm. Ja, faktiskt. Mm. Eh, medier i, i ryska medier alltså skriver att, att den, den ryska atomubåten Kazan ligger 80 km från USAs Jag måste ju säga att det är oerhört gentilt av ryska militärledningen att meddela pressen om det. Visserligen åkte de ju dit sådär men, men ja. Det är, det är den hemligaste resan de har gjort i hela sitt nej, liv. Nej. Det är helt äh. och, och Washington skulle enligt uppgift inte kunna upptäcka en ja, rysk ubåt när den närmar sig. Den mångsidiga kärnvapenubåten Kassan eftersöks i en kvadrant som ligger då 70 miles utanför Floridas kust. Kazan är en av de mest moderna ubåtarna i den ryska flottan och har en hög smygnivå. Då, och, och kan bära kryssnings och hypersoniska missiler och den har anlänt för att besöka Kuba och, och kommer snart att återvända till ryskt territorium. Mm. Och, och Militära TG-kanaler noterar att närvaron av en rysk ubåt nära amerikanska kusten indikerar att USA saknar förmåga att upptäcka och spåra den. Och Man har väl aldrig riktigt räknat med att kriget skulle komma till tröskeln på USA. Nej. Det har man aldrig, de har aldrig, varit, aldrig varit med, de varit med om. Med. Så. Nej. Aldrig de har man haft krig i USA som har varit Ja. Och det är ju länge sedan. Ja lite grann faktiskt. <laughs> Men de har ju aldrig blivit invaderade i USA va? Nej, det har de aldrig. Mm. De har invaderat däremot. De glömde ju att göra invasionen i Japanerna där vi på Pearl Harbor. Ja, ja, men det var... Ja. Det kanske inte behövdes helt enkelt. Det gick ju bra ändå. <laughs> ja, så kan man ju uttrycka det. Lettlands <laughs> president skriver att Petrograd, Petrograd är en förort till Riga. Och, mm. och han skriver inte bara, han menar det också verkligen, säger man från rysk håll då. Och, och, ja, det kan man ju kanske tro, men det ja visst. Och Det tycker inte bara han utan hela den lettiska eliten, orneskiska och, och litauiska. Och under de senaste tio dagarna har de redan fört Ryssland på knä, sänt trupper till Donbass, neutraliserat Kaliningrad och nu har de annekterat Petrograd till Lettland. Petrograd har tre gånger fler invånare än hela Lettland totalt. Ja, det här är inte bara skådespeleri alltså, eller teater. Det här är deras naturliga tillstånd. Idag är de bärare av idén om ett krig med Ryssland till det bittra slutet. Ja, ja, de har ju en alltså gedigen juridisk skol, skolning i baltländerna alltså. Ja, mm. de Alltså det här kommer att sluta men att det blir några foton som står och skriker och att nu kommer ryssen, nu kommer ryssen. Nu blir det blir Sverige och baltländerna. Typ. Mm. Och den där, den ja, men det, jag tror samtidigt det behövs ett scaryment alltså. Ja, ja. Inte minst för det svenska folket. Nej. Det de behövas borta i baltländerna med. Ja, faktiskt. Under... Men Där det, det har jag ändå en viss förståelse för rysskräcken ändå, för de, de var ju ändå en del av Sovjet och det är så jävla ska var nog inte hela tiden. Det, Nej, Sovjet och är... är inte samma sak. Nej. Under de senaste hundra åren har Ryssland på många sätt försökt förändra deras rusofobiska natur. De förlätts alla infall Mm. Eh, gåvor gavs och fabriker och kraftverk, broar, skolor, akademier och hela städer byggdes. De överöstes med privilegier baserade på, de, på nationalitet. Men som ett resultat fick Ryssland ingenting annat tillbaka än hat och förakt i gengäld. Eh, skriver man från ryskt håll. Det är dags att ändra vår strategi. Ingen vettig människa skulle tillåta en stor hög med stinkande sopor utanför dörren. Detta är grundläggande hygien för att inte tala om nationell säkerhet. Hellre ett tomt utrymme vid grinden än ett sådana där grannar, fast ja. En sådana där granar. Fast varför ödemark? Landvägen från Sankt Petersburg till Kaliningrad skulle vara ja, 30 kilometer bred. Alltså. 300, kilometer. 300 kilometer. 30 mil, 30 mil jag menar. Ja. Mm. Ja. ja. Man vet ju inte, det är ju jättekonstigt det där alltså. Ja. Det är det. Men ja. Baltikum verkar, vad ska vi säga, det är ju också ett nov där borta, inte minst för penningtvätt. Man... Nej. Det är ju det. Mm. Mm. Det blir han nog för att höra om. Det, ver det verkar om. ju vara mycket rackarpack där alltså. Ja. Det är klart. Ja. ja. Och de, de har ju sin historia med nazismen också då, andra världskriget. Mm. Spris om Ukraina. Ja, ett, och ett försvunnet flygplan hittat efter 53 år. Och, eh, varför, tar, varför tar hela världen upp det där? Liksom? Det är ju jättekonstigt. Ja, det är lite skumt att det kommer i SVD att ett försvunnet flygplan mm, Det är massa internationella tidningar som skriver om det där. Okej. Okay. Ja. Och, och, ja, och, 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 men SvD skriver ingenting om de här personerna som dog då, det, det finns på annat håll alltså. Och jag undrar, jag undrar vad det undras, är för Det finns en Windsor med i det här. Och, och det här med tronföljder och sådär. Mm. Vladimir Putin vill ju backa det här till... Ja. Han vill ju ner till Ja, det är nästan så. Mm. Mm. Och man öppnar ju mordutredningen på Starfamiljen också. Den är inte avslutad än. Inte vad jag har hört. Mm. Jag har bara hört att den öppnats. Mm. Det här är ju konstigt alltså. Mm. Och, och Jag vet inte. Elisabet eller andra där. Mm. Och, och hennes far tillträdde tronen 36 efter trafikationen av Edvard 8 och flotta axlar. Och, och. Jag undrar, det där är konstigt. att alltså, står de det över där. De här växlingarna de är ju konstiga. Vi har också en sån här lite märklig växling med, med äh, ja, barnen till Gustav V det där alltså. Sen har vi 73, när 71 var detta. Ja, det är inte, just så, långt efter, det är inte så långt efter som han Mark ju. Nej. Det är lite undligt det där. Ja, ja, men, men, men att det innehåller någonting är alldeles klart. Men sen kan det ju vara ett blindspår med, med att han heter Windsor. Men så att säga en Richard Kirby Windsor är med på planet också. Okay. Ja, nej, men precis som du säger, man ska inte utesluta att det här är ett blindspår från USA. Men jag vet inte fan, det är för långt gånget för att de... Ja. ja. Vi får la se. Mm. Vi Vad kommer nog att och höra mer det misstänker jag. Om det nu drar på så in i helvete som du säger i internationell plats också. Så. Ja, då känns det som att de har ett syfte med det. Ja, antingen är det ju ett från den djupa staten. Jag inte de, de har den kraften längre. Eller så är det något annat. Nej, precis alltså. Och, och... Oavsett vilket så finns det ju ett syfte och det ska ju leda mm. någonstans. Kinesiska utrikesministern säger att Brics kommer samarbeta för att promota fred och förhindra ett nytt kallt krig. Och vi kan väl bara liksom spontant säga vilka vi det som känna mer på kalla krigets uppkomst än på sin egna förbättrade affärsmoral. Man kan ju säga så om vi, om vi tar alla de namnen som var med där 45. Mm. Wallenberg, Warburg, Busch. Mm. Och så tar vi ut de namnen, alltså de där namnen finns kvar än idag och så tittar vi då alla de här namnen och de som är kvar. Vem är på topp? Vem har tjänat mest då på detta? Mm. Det är inte skitsvårt att se faktiskt. Vi har sitt i näven. Ja. Ja, det har vi. Konstigt alltså. Mm. Mm. En annan intressant sak när det gäller Brics då. Iran har ju gått med där också. Vet du? Iran såg jag då nu. Det påstår att Brics viktigaste uppgift är ju att sjösätta det här nya ekonomiska systemet. Ja, tänk vad konstigt. Mm. Tänk att de säger det och Kina säger så är. Det. Ja. Mm. Och makaronen tänker minsann inte avgå alltså oavsett vad det här nyvalet innebär för någonting. Han kör ett underlivsporslin, han har lärt ja, sig Ja, precis, bara stanna och gå. exakt alltså. Mm. Det där är ju lite speciellt. Ja, ja det här bådar fan partytider. Det men det är ju småskit naturligtvis. Man kan också, var, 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 varför uttrycker du sig nyval om man ändå tänker avgå? Ja. ja. Frankrike är vad det är och de har ju en ganska speciell mm. konstitution när det gäller presidentens makt. Och som sagt, dubbla Oscarsfinnen Spacey där har senaste åren anklagats för sexuella övergrepp på flera män. Alltså, eller mm. män. Och mm. han friades på alla punkter i en rättegång i London. Men jag tror ju faktiskt inte att uh, det brittiska rättssystemet är sådär våldsamt mycket bättre än vad det svenska är. Det kanske, Nej, nej, nej. Faktiskt men nu, men nu, nu får han i alla fall se, ja, uh, ja, vi får han sälja huset i alla fall. Och, och, ha, ja, han är utfattig tydligen. Ja, han gråter mm. till och med i tv nu. Liksom. Ja. Det är man har fått det man. ett stöttande meddelande från kungen, kung Charles. Mm. Men ja, är... fast inte via kungen själv utan via då, det är ja det. Ja, Men kung Charles just det, det är väl ingen bra grej att få då? När man är inne ja. så och har varit på Epsteins ö? Det tycker jag inte. Han, han Charles där alltså, har inte han, eller hade inte han en talskrivare där ett tag? Och, och, och en rådgivare som var, stod honom väldigt nära? Jo det hade han. Jim, som heter Jimmy Samiljö. Jimmy Samiljö. Samiljö. Men det är kanske inte är så bra? Nej det, är inte, det ser lite snyggt ut. Det. det ser ju lite tokigt jag ut i det här läget. Det ser för jävligt Att de inte tänkte på det. här Ja det Kan ju inte tänka på allt hela tiden. Vet du? Nej men det är ju Eftersom det. Så var det någon annan som tänkte längre än vad de gjorde. Så kan ja så kan det ju vara. Ja, det vet vi. Det är inte som det. Vanligt, nej. Det är så vanligt. Vi vet inte. Nej. Mm. nej, det där är ju liksom ja, ett stöttande meddelande från kung Charles. Ja. Mm. ja, jag har fått höra att meddelande som jag är väldigt tacksam för. Ja, ja det var ju kul för honom. Ja, mm. exakt. Ja, men vi ja. tror faktiskt han kommer ut ganska helskinnad. Ja det verkar som det och, och Joakim Eriksson han har greppat det här. Han säger de på... Nej förresten vi, vi fortsätter att exponera. <laughs> <laughs> men så <är> det ja. Faktiskt. <laughs> ja, ja men eller hur alltså? mm. Ja... Och, och den här hämndlystenheten den är liksom ingen bra grej nu alltså. Och den har aldrig varit någon bra grej heller? Nej, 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 nej. absolut Det är totalt värdelöst att driva så. Ja. Däremot utkräva ansvar för folk för saker de har haft ansvar för. Det är en helt annan sak. Ja. Det ja. är bara som det är. Alla ska ja. följa lagar och regler. Vi skulle ha ett samhälle som är byggt på lagar och regler. Ja. Det är och det all, inte att utkräva ansvar all, när folk har brutit mot lagen? Det är inte skitmycket bättre än att nacka folk på git och hoppas på att vi inte ska ha några lagar alls. No. Då, då kommer det komma hugade spekulanter alltså på, på bestämmande ja Det kommer det göra faktiskt. Ja konstigt. Och De har övertygande och exploderande mm. argument med sig. Ja. Jag vet inte. Jimmy Saville som sagt. Ja. Ja. Ja, man vet ju inte. Mm. Och Charles som fick äktenskapsråd av den största pedofilen, nekrofilen i Englands historia, Jimmy Saville. Ja, det kanske säger något om Charles? jag är det så så gör det kanske det. Det tycker jag nog att det gör. Han, Men det, det känns... han kanske inte visste hur äcklig den här Jimmy var. Nej, kanske inte. Han, och, och framförallt så är det ju helt givet att varken MI5 eller MI6 hade en aning heller. Det är ju lite bekymmersamt. <laughs> <laughs> det är det. Jag läste faktiskt häromdagen nu... <laughs> ny ja, men ny nya klasser. Det finns en hårdrockgrupp, Saxon. Ja, Garthus. jag kommer ihåg. Är ja, Deras originalbasist, nu är han strax över 70 år, han torskar nu på... att har burit åt mot och jag menar, det är klart att jag har svårt att tro att, att de andra medlemmarna i Saxon kände till detta. och så. Alltså. In inte så, men ja, jag har svårt ja. ändå att tro att, att Charles inte kände till Jimmys. Jag tror ja. det var kittet som höll ihop dem helt enkelt. Till skillnad från Saxon. Ja! Mm. Det är vad jag tror. Ja, vad du vill tro i alla fall. Det är vad jag tycker man C helt enkelt. När jag ja, jag vet inte, jag kan inte så mycket om den här gruppen. Så det... mm. Ja, jag har ju det till sånt. Mm. De, har, de gjorde en skiva som heter Strong arm of the law. Jaha. Ja. Det där är, ja. Och, och Hunter Biden blev ju fälld där. Och, ja. Mm. Fast inget av de här viktiga målen kom ju upp. Det var ju bara den här pistolgrejen. Mm. Nästan mm. som om det är gjort för att dölja massa andra viktiga saker. Typ de här viktiga grejerna. Mm. Ja. Foreign Agents Registration Act är en lag i USA som ålägger offentliggörande skyldigheter för personer som företräder utländska intressen. Och det måste man väl säga att om man fått betalt av Kina, Ryssland, Ukraina och så vidare och gud vet vad. Mm. Mm. Vet, jag, skulle, jag skulle inte bli förvånad om de inte har fått en slant av ja, en men nästan i alla fall. Mm. Någonting finns det nog där som räcker till för att ja. det ska leda dit det ska. Ja, faktiskt. Alltså. Mm. Och, och, jag tror det drabbar till och med Raoul Wallenberg. Var det lider här, så... Ja det lite, alltså. Och det är lite kul här nu att se De är det svenska Dagbladet. Alltså. Mm. De ja. Stackars mål som liksom, får skriva det här. Hon verkar inte så roligt. Alltså. Nej. Nej, nej, jag är glad att inte jag behöver skriva alltså, en här ja. Det är första gången som ett barn till en sittande president döms för brott i domstol. Ja, det var ju första gången för före detta president dömdes för någon form av brott. Och frågan mm. är vad som är vad i det här? Mm. Hon nämnde inte det, målet att det var första gången en före detta president? Nej, det, det har jag inte sett något om i alla fall. Ja. Och, och jag vet inte. Det, bety det betyder ju i alla fall då att Donald Trumps barn inte är dömda för någonting. Till. Nej, men precis. Alltså. Mm. Ja, och, och de försöker väl dra in alla alkoholtillstånd och sådana grejer för Donald Trump nu, ja. så vet jag förstår. Man... Ja. Också lite, lite svenskt över det? Alltså du fick en dom på där då ska vi kolla över lite andra tillstånd. Ja. <laughs> du kanske känner till något av mig? Ja. Det där är speciellt alltså. Mm. Ja. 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 Men, ja, men det, det, det är ju så systemet fungerar. Ja. Så. ja jag ställer du upp emot det och, och är, utgör en fara för det. Då kommer det. Då kommer det. Mm. Då får du lite skitdom för någonting och sen rycker de undan alla mm. tillstånd du behöver för dina... Och sen ja. sitter du där. Ja. Mm. Och, och att dummen mot presidentens son tidsmässigt sammanfaller med, med den mot hans rival kan gynna Joe Biden menar man här då? <laughs> Nej. Det Nej. Det. Och det är ingen slump att de sammanfaller i tiden Malin? Nej. Ja. Ekman, man och de ja, här, <laughs> ja. den här, den här, Hon kan ja. alltså, det och, och det här beror på att många amerikaner har själva har varit fast i drogmissbruk eller anhöriga som har det. Även bland jurymedlemmarna fanns personliga erfarenheter av närstående med missbruk. Men hur vet man det i, i tidningen? Alltså det är konstigt. Det är, ja, det är sannolikt att Hunter Bidens beroende av crack cocaine väcker empati bland delar av den amerikanska allmänheten och den väcker empati Den väcker alltså förmågan hos människor att känna andra känslor än sina egna. Ja, det är så det är. Ska... Så är det så. Mm. Malin, Malin, Malin. Ja, Malin, ja. Malin, Malin. Ja Ja. Uh, yeah. mm. mm. Och hans till lika USAs första dom, Dr. Jill, då, hennes regelbundna besök i rättssalen kan också ge bilden av en sammanhållen familj och kontrastera mot Melania Trumps uteblivna närvaro vid rättegången mot hennes make i New York. Ja, yeah. mm. och, och pappa Weidner har försäkrat att han inte avser att bemåda sin son och det kan ställas i kontrast mot Donald Trumps ord om att han planerar att benåda den 6 januari-demonstranterna som han anser oskyldigt dömda. Men det där är ju ett problem med Nancy Pelosi och, och det här när hon är medveten om det här och tackar nej till Donald Trumps erbjudande om... Mm. Ja. När det finns liksom på bild och ljud att hon tar på sig ansvaret för att hans ja. moral mm. inte det är, vilket hon mm. kanske skulle ha varit var. ja, men ja. då. Är... Då är det ju så. Vi gör det. Ja. Sen kan hon ju sitta liksom efteråt i, i tv och förneka. <laughs> ja. Ja, Men det själva verkar röra sig. misstankarna kring Hunter Bidens förehavande större allvarliga frågor, mer allvarliga frågor. New York Post avslöjade före presidentvalet 2020, vilket felaktigt avfärdades som rysk desinformation. Handlar det om hur Hunter introducerar sin pappa vid tidpunkten vicepresident till en ukrainsk affärsman? frågan handlar om huruvida pappa Biden med hjälp av sin son vid tidpunkten missbrukare använt sin politiska position åt att berika familjen? Ja, jag vet inte. Jag tror vi har påpekat det. Vad är det de har tillverkat? Är det klockor eller skor liksom? som de har sålt? Då, eller va? Vad är det de har sålt? Ja, vad är det för någonting familjen Biden har att sälja? Telefonen kanske? För ja, det <laughs> <Ja. laughs> vet inte jag. Ja, det där. Det, är det, det här är ju också helt sant som de skriva. I själva verket rör misstankarna kring Anty Bidens förehavanden större och allvarliga frågor. New York Post avslöjande. För presidentvalet 2020, vilket felaktigt avfärdade som ryskt. Ja, ah, nu nej jag läste ah, fel. Ah. Ah. Oh, oh, de har alltså kommit så långt nu att de erkänner att den här ryska desinformationen och Russian collusion det stämmer alltså. Oh. Det, då. det var ju ett, uh, ett steg framåt. Ja, Russia mm. collusion stämmer inte. Men, men att Joe Biden har, har bedrivit affärsverksamhet med någonting som inte är klart vad det är för någonting och det bara kan vara en sak. Det är däremot klart nu, alltså. Det stämmer väldigt bra. Ja. Frågorna handlar om huruvida pappa Biden med hjälp av sin son vid tidpunkten missbrukar. alltså använt sin politiska position för att berika familjen. Tänka alltså, alltså. Och, och rättegången i Och De ja. Det lilla som är kvar. Han ja, handlade endast om... Det var en bit ur Bedårande barn. Ja, lite kort. Han handlade endast om sonens köp av skjutvapen och, och felaktiga intygen. Men, han led av missbruk, inte sonens eller faderns affärs, för, Ja, Det ser ut som att man har mörkat det där. Då, då. Eller är det kanske så att det pågår utredningar om det där, tror du? ja och i den mån de inte redan är färdiga så pågår de. Så kan man mm. säga ja. Ja, mm. just, ja. Men vi ska inte glömma nu att la de fram en massa remisser till DOG. Mm. Department of Justice och de gäller i fem år. Ja. ja. Så det finns ju för tid för galan här nu och visa hur jävla lite han tänker göra detta och sen lagom till Trump kommer. Nu har han fyra och ett halvt på Ja. Just det ja. ja. Mm. Snyggt. Med rättegången mot Donald Trump var det annorlunda. Åklagaren Alvin Bragg... Bragg, är inte det skryt? Oh, jo, ja, men, men Namnet är vad det, det är Ja, Argumenterar för att en delstatlig förseelse, en felaktig bokning, bokföring av hyrspengar i själva verket var det en del av en allvarlig brottskomplott för att stjäla presidentvalet. Uh, juryn gick på hans linjen i det här Alvin Braggs alltså. mm. Ja det var den alltså där Nancy Pelosi sitter med, med ja. Med hugget i rävsaxen helt enkelt. Mm. Ja, nu har hon sålt taskerna till räven och då har ja. hon ändå inga tasker. Det jävla, bra ja, jävla bra jobbat alltså. Men, det, och det, men han, det är väl den här Paul då som får ställa upp då. Han brukar ju leka gömma hammaren med folk. Så. <laughs> ja, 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 gubben hennes. Alltså, ja, han ja. ja, ja. Ja, det var, ju han, var ju någon som dök upp där och de stod och, och tog en stilla whisky mm. där i, i morgonrockarna liksom. Ja, ja. Jag fick, jag fan fick han fick ju 30 år eller någonting. Ja, men typ. Alltså, ja, kan, mm. men ja. Se, det kan nog komma mer om det också. Eller? Ja, faktiskt. Alltså. Att den mediala bilden skiljer sig åt skulle kunna gynna Joe Biden här. Och samtidigt som hans utmanade Donald Trump hittills inte verkar ha mött någon opinionsbild i motvind, varken av domen i New York eller mediebilden av den samma Däremot är domen mot Biden inte per automatik goda nyheter för Donald Trump. Som illustration över vad Trump anser vara ett politiserat rättsväsende hade det varit bättre för Trump om Hunter Biden hade friats. Men, men jag tror inte nej. riktigt är det. Nej, precis. Nej. nej, det hade det inte varit. Joe Biden står samtidigt inför stora utmaningar och ligger för tillfället efter i samtliga sju vågmästardelstater. Och, och om det nu du, dyker du upp valfusk dessutom som det ser ut att göra då vet inte jag riktigt hur det här ser ut. Eller kanske jag vet det? Ja, kanske jag vet det. inte. Ja. Det det. Inte heller för sonen tycks utmaningarna vara över. Det är ännu oklart när påföljden meddelas. En nervös väntan. Amerikanska medier rapporterar att Hunter Biden riskerar upp till 25 års fängelse. Ett annat möjligt alternativ är villkorlig dom. I september väntades utom ett rättsfall i Los Angeles. Hunter Biden misstänks för att ha undvikit att betala motsvarande 14 miljoner kronor i federal inkomstskatt mellan 2016 och 2019. Ja, han lever ju på stor fot i alla fall, det måste man ju säga. Absolut. Mm. Det kostar fan att vara beroende av crack, vet du. Ja. Han kanske bra. kan söka politisk asyl i Sverige. Vi det. väl nått vi var... Ja, det står en rolig sak här på slutet om hon skriver. Så att den mediala bilden skiljer sig åt skulle kunna gynna. Varför skiljer sig den mediala bilderna På Beskriver de olika verkligheter eller vad fan? Är det någon som ljuger? Äh, är det någon som ljuger? Nej jag vet inte men ja, så. jag undrar ju liksom sådär. Jag tycker det verkar konstigt. Det är ju konstigt att det finns olika mediala bilder. Vad fan kan det bero på? Det finns ju bara en verklighet eller? Ja, så är det känt alltså. Ja. Ja. Oh, märkligt. Kanske Malin har svar på det om man frågar? Ja, det mig. kanske hon har. Alltså. Man vet honom. Lagom till sommaren startar Ungern ett särskilt gyllene Visa-program eh, som ska dela ut förnybara tioåriga uppehållstillstånd till strategiskt viktiga gästinvesterare. Det är personer som kan plöja ner 250 000 euro i fastighetsfond, 500 000 i privat egendom eller en miljon euro i statliga verksamheter i Ungern. Och, och programmet startar den 1 juli, rapporterar ungerska medier. Det inleds bara några år efter att Ungern tvingats lägga ner ett liknande program eh, som troddes vara genomsyrat av korruption. Ja, men det där låter väl ungefär som man ägnar sig åt att gömma pengar? Va? Ungefär ja, hur skulle mm. det inte kunna vara korrumperat? Det är ju korruption, det är ju, vad ska vi säga, lagstadgad mm. korruption. <laughs> ja. Det där kan ju vara gjort för det unga som gör det. Det kan vara gjort för att exponera och visa någonting det här Ja, det kan ju vara det. Kan det kan och, och det känns ju närmast otroligt osannolikt att någon skulle gå på det här. Men det vet vi ju inte. <laughs> <laughs> Att veta. Ja, ja, precis. Alltså. Ja, och, och ja, jag vet inte vad som man säger. Företagen som har fått i uppdrag att agera mellan mellanhänder mellan staten och, och köpare visar sig alla vara registrerade i skatteparadis, uppger Radiosidan Radio Free Europe. Det, strax efteråt slog dessutom amerikanska gränspolisen larm om att en person som kommit till USA med ett ungerskt pass samtidigt var efterlyst av Interpol för passförfalskningar och handel med illegala pass. Ja, avlidna ungrares pass säljs till ryssar. Kanske det finns sådana här vanliga ryssar då som har snillat oss en ansenlig hacka och kommer på att de måste nog för fan försöka bärga dem, de kan inte finnas på ett konto. Mm. Ja, för jag menar det, det måste ju märkas då liksom att eh, du kan ju inte röra dig med en biltelefon på dig eller eh, Ja mm. och så vidare. Det, det där är ju liksom Lurigt. Det är svårt det där med geofencing i det här läget att komma undan. Taktiskt. Ja. Det kommer många att bli varse den framtiden mm. misstänker jag. Och, och framförallt har Malta och Cypern kritiserats för att ha sålt med, medborgarskap till synes med till, till synes få motkrav. Alltså. Den maltesiska regeringen bedyrade visserligen när den fick kritik att passköparna skulle behöva skaffa sig en adress och bo på den. Alltså verkligen? Ja. Som vilka medborgare som helst. <laughs> mm. Men det dröjde inte länge för rapporterna om brevlådor malteser började dugga tätt. Alltså, jaha, ja. Kan det vara sådana som spelar då också? Kanske. Bara för att ta ett exempel. Mm. Malta har dessutom länge varit en bekvämlighetsflagg för fartyg. Ja, ja. De hade registrerat sig på adresser som visade sig vara garage, trädgårdsskjul, brevlådor och till och med elskåp. Och hade knappt satt sin fot på ön. Men vad är det här Conny? Va? Det är vill inte bo i <laughs> Vad Va? Nej men, Va? Vad, då, vad tokigt vad fan... det har blivit. Ja, jättetokigt <laughs> Det måste man fan ändå säga. Ja, ett pass. Så, ja, de, har, ja, men de måste ju ha en fruktansvärd bostadskris där nere alltså, om folk nu behöver bo Ett pass, ett medborgarskap ja. i ett eu landet ett uppehållstillstånd eller visum ger automatiskt sina innehavare rätt att bo, arbeta och placera tillgångar var som helst i EU. Ett ungersk eller maltesiskt pass blir alltså automatiskt en dörröppnare till andra länder i unionen. EU-kommissionen har i flera år sagt att man med passförsäljning öppnar en port till hela EU för exempelvis gangstrar som vill tvätta pengar, i europeiska finansinstitut eller för våldsamma ja, men nu kommer den här grejen igen, tror du det kan vara syftet? Eller ska jag säga så här istället kanske? Tror du det kan ha varit syftet en gång i tiden? I varit det är väl ordet ja. Men ja men lite så. Det är ganska viktigt i det här nu. Ja det tror jag. Ja, det det tror jag. jag ja. Men, men EU-institutionerna kan inte stoppa passförsäljningen eftersom frågor som rör medborgarskap beslutas av varje enskilt EU-land. I vintras avslöjades en var i Bulgarien med förfalskade följelsebevis som sålts till ryssar över internet. De falska följelsebevisen visade på bulgariskt ursprung och köparna kunde sedan mot en avgift på 8000 euro, 80 000 spänn, alltså lite drygt, alltså 90 000 spänn mm. åtminstone, 100 kanske, ja, få ett bulgariskt pass och, och fri till hela EU. På de sajter som sålde följelsebevisen stod det klart och tydligt att ett bulgariskt pass är likvärdigt med ett EU-pass. Det är konstigt att det blir bli så här. Alltså. Väldigt, väldigt märkligt. Ja. ja. Men folk är på och uppfinningsrika. Är... Ja, jättemärkligt alltså. Och, och ja, ja, i Sundsvall måste vi ta små saker här alltså. Och debatt. Varför hålls en nyväg, nybyggd väg stängd vid kajen alltså? Det södra kajen där då. Vi, vi snackar alltså, om... Och så. Liksom. Ja, ja, Jag förstår inte riktigt vad de har byggt den där för. Fin väg och såna här grejer. Jag vet inte, de kanske ska lägga något vid den här kajen som inte ska... Ja, inte fan vet jag. Men jag har haft vissa idéer om vad det skulle kunna vara i alla fall. Kan jag säga. <laughs> Låt, och, om det är en kaj så måste det ha med båtar att göra. Det måste det inte, men sannolikheten är ju stor. Aha. Finska, lever gamla Margaron tror <laughs> Det vet... Nej, fan. Nej. Jag är hon uppe Jag har för mig, jag har hört något om det. Men jag ska inte svära på det faktiskt. Ja. Faktiskt alltså. Det här är vi tycker man. Att man använder den nya lända vägen. De har verkligen byggt den där med, med snygga sådana här stensatta parkeringsfickor och grejer. Ja. Det verkar ju vara helt seriöst gjort för att vara Sundsvall mm. i alla fall så alltså. Mm. Perfekt läge för husbilar till exempel, och jävla camping. Det tror mm. inte jag man har bjudit till på det viset. Det är, det är nog inte planen, nej. Nej. <laughs> <laughs> nej, för samtidigt börjar de ta, ta betalt mitt ute i skogen på Alnön där de har upp en parkering. Då. Ja, eller skövlat upp en parkering. Jag vet inte fan alltså. Mm. Ja, men alltså det, det ligger alltså nära, det är på södra sidan alltså om Stelångerån. Alltså. Ja. Peter ställer en, en bra fråga. här. Är det järnvägsspår dit också? Ja, på den sidan, det, alltså det här är den sidan som järnvägen ligger på. alltså Det är här nu också, så jag tror att det måste vara något snyggt och passande. Och, och... Samtidigt som inte blir utsatt för vandalisering och såna grejer känns det som och, som så att säga kan sköta den delen själv lite grann kanske rent av. Mm. Man vet det kanske blir en partybåt helt enkelt. Ja, ja precis alltså. Mm. Den där gamla som låg där fick ju flytta på sig där från de skulle det bygga om, ja. Så, så mm. det verkar ju som att de har i alla fall tänkt någonting. Någonting är det ju tänkt. Ja det, ja, det, det, måste, uppe, det ja. måste det måste ju vara alltså. Det händer sällan sådana här saker mm. utan att någon har tänkt. Ja jag skrev ju det, jag tänker att inte ens det kan de planera ordentligt för. Men vem vet alltså, Sundsvall till sist kanske ändå alltså. trots att de måste ta om skrifferrättegången men det kommer vi tillbaka till alltså. Mm. Vi till det. Ja. Tyvärr. Ja och Donald Trump han var väl, ja var inte säga jätteimponerad av den här domen i heller och i och för sig. För, men han tyckte det mest att det här gick ut på och gömma de verkliga för förseelserna. Men, men samtidigt vet han nog om ungefär hur planeringen är utformad. Ja, han har nog en liten aning. Ja det kan han ha en liten aning om faktiskt. Ja, faktiskt. Han behöver inte vara helt aningslös. Men däremot är han pekar ju på precis som ni pekar på hela tiden, det är pengar som har lett. De här, det är ja vi skrev ju det här om häromdagen. Alltså. Det är kan den det vara, egna materiella nyttan. Och... Av... Ja. Mm. Som det är få av de människorna i etablissemanget som är där för andra än sig själv. Det är bara ja. att fakta. Ja, och eh, mm, 1893 en bild här på prins George från Storbritannien och han blir senare kung och eh, Sareus Nikolaus Nikolaj, Ryssland mm. och senare tsar då. Mm. Ja, de Ja. Det var ju mm. väldigt vad det sitter ihop där. Ja, och man kan väl säga att trots att de alltså var släkt då här så var blodsförbundna så alltså, kan man väl säga att den ene mm. körde över den här ganska, andra är ganska rejält. Ja. Det var inte mycket familjelojalitet där. Mm. Blodet till trots. Ja, och, och så tyckte man att man kan lyfta det här vapensanktionerna på Ukrainas militära enhet aso Aso-bataljonen, mm, Några mm. kära gamla nazister. Mm. Borta i. Som är en gång var en milis som numera ingår då i Ukrainas... Eh... Reguljära enheter alltså? Ja. Ingår hur, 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 hur det nu går till alltså? Ja, uh, Ukraines uh. national guard. Ja, uh. uh, nej de upphöjdes ju från milis uh. alltså, till reguljära trupper. Mm. Och det, ja, ska man, man, kan, man kan ju konstatera att innan 2022, innan 2014 kan vi nog säga. Ja Så fanns det alltså nazister i Ukraina i västländsk press. Ja. Ja. Googlar man det så finns de där. Efter 2014 finns de inte lika mycket. Ja. Trots att de heter ja. samma och är kvar. Och sådär, men de är inte nazister längre. Ja. Det är och, och Bianca Ingrosso har gift i sminket. Ja. <laughs> det är ju helt jävla oväntat. Ja jätte. Ja, ja och, och, och ja, alla vet reaktioner efter Riksrevisionens rapport om sis Och alla vet liksom att det är dålig och olämplig personal på alla ungdoms och, och ja. Så är Jag började faktiskt tatuera lirare här för tåg som, som följer de fria och sådär. Det var han som hörde dig prata om Kryger en gång. Aha, och <laughs> han, jobbade, han jobbade på SIS några år. Aha. Men det la han ner, för precis som du säger här. Han jobbar mer som arrestvakt. Faktiskt. Ja. Det är bättre tyckte han SIS var. Ja. Mm. Det innehåller Nog en inte obetydlig andel av människor som är intresserade av i, alltså så säga, innehållet på jobbet ska man väl kanske uttrycka det som då mm, Ja visst, så ska man, inte mm. man... Det samlas många äckelpäckel, det är helt jävla givet att ja. garanterat. Mm. Det... det är inte bara SD som samlas. <laughs> Nej, man skriver till och med här i den här eh, ja, artikeln liksom och Märta, begrepp och kulturkod ska översättas med tystnad och används för den sicilianska Cosa Nostra för att inte ange andra människor inför polis och myndigheter. Och, och sen kom ju det här konstiga då om den här rörelsen eller vad man ska säga. Hassela-rörelsen finns med omnämnd i det här såget. Ja. Men, men var inte han med där i Hassela historien, han Jan-Eva. Så är det, det ju. Ja. Mm. Han med barnhemmen på Kuba. Ja det har han väl inga kanske, men han har barnhem på Gotland i alla fall. Och, och, och ett hotell eller ja hotell på Kuba har han också. Hotell på ja. Gotland. Mm. Se, ser ju ut som det liksom skulle kunna vara något speciellt. Det ser ut. Alltså. Som fan ja. gör det helt enkelt. Ja. Mm. och Man talar inte om det där. Alltså, fast det är rena jävla skämtet. Alltså. Och han, han sålde den där. Så, den som förmedlade affären och gjorde den och mäklaren, alltså, det var per Nuder och, mm, mm. Var Nuder. Gammal finansminister. Och så där. Och då var väl inte Skattemyndigheten så pigg på mycket gräl, kanske? Äh. <laughs> De kanske var medvetna om rangordningen i hierarkin. Ja, ja. Medar medarbetare får inte ha den kompetens som ställs som krav. För det krockar med en tillämpning, svågerpolitik som används och användning av hasse Hasselakollektivet som ett exempel av styrning. Jaha. Mm. Ja, det låter ju inte så bra. Det låter ju låter som man pratar om. Jan i e. hette inte han här? Var det inte någon i, i den här pistvakt som hette Jan är e också? Det vet inte jag. Jo men det tror jag bestämt jag vet. att det var. Mm. Jag vet att det var den här pist, det var en Jäkel va? Ja kanske, precis. Om sett någon gång ja. kanske. Ja. Och lokal SD-topp utsluts efter uthängning på Dumpis Pumpis liksom. Mm. Mm. Det verkar ju konstigt det där mest, det är vilken kvalitet de verkar ha på den ledarkadern. Det är inga ledare någon av dem naturligtvis, för då hade det inte alls sett ut som det gör. Alltså, hade de haft den storleken Nej. och det fanns riktiga naturliga ledare så där, då hade ju naturligtvis inte det här varit... Då hade hela landet hade... sett annorlunda ut alltså. Exakt då faktiskt, mm. ja. Ja. Men... Ja, ja. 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 kraftsamling för Sverigebilden, vad har du att säga egentligen? <här> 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 Om det nu behövs så har det väl hänt något då för att vi har förstått så har varit jävligt positiv. Jag vi ligger ju ja. vi ligger jag först jämt. vi har alltid legat först. Varför är det så att vi inte gör det längre? Jag vet inte här. vad som hände alltså. mm. Nej, jag jag nej. Det. Och, och ja, det nya alltså. Uppgiften är här nu att skapa positivt intresse och förtroende för Sverige i utlandet. Detta placerade presenterade regeringen för, på en presskonferens i april. Det nya uppdraget i Svenska institutet utgör en central del i regeringens modernisering av Sverigebildsarbetet. Och, ja, för mig är det viktigt att mobilisera fler, inte minst det svenska näringslivet i arbetet med att stärka Sverigebilden. Jag vet inte, det svenska näringslivet är inte de minst maximerade främst. Nej, är de ja. de har varit det länge, faktiskt hela tiden. Ja, men om hon nu ändå är inne på det så fine, då kan vi prata om det svenska näringslivet det är för Sverigebilden för oss. Ja, är det så? Är det... Inga som helst problem. Är göra. det på något vis så att den här, det här näringslivet då med sin ordförande då har de bidragit till den här eh, situationen? Mm. Alltså, där, vi nu må, där vi nu måste ta ett kraftfullt omtag då? Mm. Eller är de helt de har inte oh, med det va? att göra, ja, det utan det här, det här beror alltså på vad statstjänstemännen i, i Rosenbad har gjort. Då. Det är dem. Det är dem, ja. Det är dem. Jag har missförstått. Är... <laughs> Så kan det vara. Den <laughs> <laughs> jävla grodmine. <laughs> ja. Och Hunter Biden tror jag, tror jag vi har klarat av, va? Ja, det tycker jag. Ja, fast det, ja. det har vi klart om. Men när om ni publicerar, det är inte någon som har skrivit. Det är ju någon jag kommer. I Financial Times är det ja. Det är en olidlig glimt av familjen Bidens lidande. Mm. Ja, men jag vet inte faktiskt. Nej, Nej. <laughs> Nej men det, det väcker nog sympati. Ja <laughs> precis alla. Alltså. Ja. Ja, ja. Och, och alla ja, som jag har sett lite mer av Hunter Bidens göranden låtarna kommer naturligtvis beveka sig där. Alltså, de kommer, ja, ja absolut. Oh, shit. De smälter ja. och bara liksom... Nah, man, ja. go. Ja. Ja. Det plaskar ja. i fontänen väcker plågsam insikt. Essy Klingberg. Och, och det är som sagt jag är ingen beundrare men med det sagt så ska man också akta sig lite för så fort jag reagerar så där. Mm. Det kan man säga så här, det vet ett AI. Inst det är AIs instinkt liksom. Ja, ja. Det är att väcka de där känslorna så jag ska bli förbannad och börja vröla liksom. Ja. Någon plaskar omkring i eh, betongbassängen. En annan raglar ner i en källare. Jag känner oron växa. Ska de här tomtarna representera Sverige? Till och med duvorna undviker särgelfontänen i Stockholm. Ibland, på sommaren, flyter det oidentifierbart skum, skum över vattenytan. Stora vita flak driver runt ett par dagar tills som sköljs bort av någon regnskur. Nu är det helt det nu när det är helt vindstilla kan den som söker tidsfrid roa sig med att räkna snusprillorna på botten. Det har gått flera år sedan jag såg en student bada i betongbassängen. Vi valor däremot ja, då plaskas det minsann. Eh, det är en blocköverskridande tradition. Bilderna från 2006 års valseger där den mest dyngsura halvan av muff poserar bredvid en Reinfeldt-klippdocka i verklig storlek, permanent ingraverad på insidan av mina ögonlock. Natten till måndagen var det miljöpartisternas tur och dyker ner bland fimparna. Ah, jag följer nyhetsrapporteringen och känner i realtid hur min Eh, lilla låga av framtidshopp eh, flackar. Eh, är det de här tomterna som ska representera Sverige? Tanken ersätts nästan direkt av en helt annan, ännu värre oro. Eh, har jag blivit moralist? Eh, lite längre ner på samma gata som säkerhetsfontänen håller Folklistan hov på det som en gång så anrika halvilska palatset, alltså det är Hamngatan. Alltså. Ja, eh, Reggaeartisten pappa. Re, pappa Di rostar stenkaker och, och dyker, eh, plötsligt dyker Colombias First Lady ambassadörshustrun Veronica Alkocker upp i vimlet. kanske Hon verkar förvirrad och hennes väninna säger i en kommentar till Expressen att de inte var bjudna och bara gått vilse. Mm. Så kan det ju vara i de här tiderna. Trots loppresultatet tryfferas valvakan av glitterkanon, tomteblås och utspilt vin. Avförtrollning är fel ord, men ja, det implicerar att en gång, det en gång funnits en förtrollning. I Agro, ja. På Djurgården sjunger SD-ledamoten Rickard Lång det högerextrema budskapet Ausland Raus till tonerna av klassen L'amour Eh, när han senare får frågor om låten försvinner han ner i en källare. Eh, till Expressen förklarar partiets gruppledare att han var kraftigt överförfriskad. Eh, ja, hans rätta jag kom fram alltså. Mm. Eh, ovärdigt är förstås bara förnamnet och det sistnämnda fallet är det är nog mer alkoholen som spökar. Eh, ja, men här finns också något mer i görningen. Avförtrollning är fel ord alltså. Ja. Vi liknar i så fall ordet i dess bokstavliga bemärkelse. När, ja, den när en trollkar fumlar och råkar avslöja magitricket och man blir på plågsamt medveten om att den verklighet man spelar med i inte har någon bäring på någonting. Alltså. Ja, man, har, man har kanske trotsat en livslång politisk depression och släpat sig till valurnan. Man tror, eller har åtminstone intalat sig själv, att man har röstat på en idé. Ja, efteråt går man till och med in på SVT Play och ser eh, få eh, Josef i vifta med mot skärmen under rösträkningens sista skälvande minuter. Landet över sitter politiska kommentatorer lyhörda och rakryggade. Deras kroppsspråk säger demokrati, hör ni, det är verkligen det minst dåliga statsskicket. Så klipper kontrollrummet till valvakarna och verkligheten flimrar förbi. Segertecknen, de malliga leendena, någon, någonting till eller Någon raglar till i bakgrunden. Är, är vi 10-tittare i det oberoende observatörer av några högstadiekids valborgsfirande? Eh, st status och makt för törstande, alltid redo att vända kappan ut och in om den inte matchar modet eh, nästa valperiod. eller modet. Eh, vilken politiker skulle du helst ta en öl med? Frågan etablerades under tidiga 2000-talet eh, som ett sätt att mäta uppskattad autenticitet och, och älskvärdhet hos de folkvärda. Eh, Sedan dess har mycket förändrats. På sociala medier flexar Ulf Kristersson vaderna medan Ebba Busch verkar försöka slå personligt rekord i hundklappning. Inläggen ger mig samma känsla som bilderna från valvakan. Håll avstånd. Snälla. Bara så kan beundran uppstå. uppstå. Ska folk som blir personlighetsförändrade av ett par öl styra vårt land? Hålla linjen mot stigande havsnivåer, värmetemperaturer, Putin. Med sådana här ledare behöver man inga fiender. Ja. Det är en artikel som inte går Ja. Ja. Så låter det jag vanförställningen. Ja. Så låter det. Det skaver och det svider. Ja, det var ju synd. För skribenten? Ja, det vet inte jag heller. Att jag tycker så illa om det brukar kunna betyda att det har varit något annat än vad jag trodde länge. Jag har ju så att säga hunnit irritera mig rejält på någon sådär och redan spridit ut att det där ska vi liksom, Ja. Det har jag för, jag har aldrig irriterat mig så specifikt på personer inom media för jag har aldrig deras namn på minnet utan jag har liksom dratt dem mm. <laughs> Media irriterar mig, punkt mm. slut. <laughs> ja. Mm. Ja, Men jag tycker jag... med det sagt så var jag, jag svängt lite där. Jag tycker media blir mer och mer intressant faktiskt. Ja, faktiskt video. alltså. Mindre och mindre irriterande ja. och mer och mer lustigt. Mm. Och det verkar som att korruptionen är institutionaliserad i alla fall. Va? En åklagare som är kusin med en utpe utpekad gängledare åtalas under måndag för två brott mot tystnadsplikten, rapporterar Expressen. Tänk att de missade det Säpo när de anställde åklagaren. Ja. Å mm. andra sidan, det, det kanske de inte gjorde så. Man skulle inte bli förhindra till ett jobb bara för att man råkar ha släkt. Det, det... Nej, men så ska det ska man, inte vara. Så... Nej, ah, nej, men, nej, nej. men däremot så det, det är ju något då får man hålla ett öga på dem. Ja. Men som sagt som du säger de höll tydligen inget öga på en, eller så missade de att de Eller så har... gjorde de det. Eller så ja. gjorde de det. Så kan det ju också vara. Ja. <laughs> det ena fallet handlar om ett mord söder om Stockholm där hon själv var förundersökningsledare. Enligt åtalet ska hon ha läckt uppgifter om utredningen som omfattats av förundersökningssekretess till annan person. Kvinnan har medgett åklagarens brottsbeskrivning av vad som har hänt, med nekade brott. Hon menar att syftet enbart varit att ventilera, bort sin, ventilera sin uppfattning kring omständigheterna vid mordet till en närstående. I det andra fallet ska kvinnan ha fotograferat en datorskärm med information om vem som var misstänkt för ett grovt vapenbrott. Hon ska sedan ha delat bilden vidare till annan person. Även i detta fall medger hon händelseförloppet med en till brott. Hon menar att hon inte röjt till misstänktens identitet. Brotten bedöms inte som grova. Men det säger väl någonting när det här börjar dyka upp kanske? Det tycker jag att det gör. Mm. Faktiskt. Men är det den första åklagaren i hela Sveriges historia som är lite Ja, Sverige. Christer van der som såg till att fälla Thomas Quick. Otadlig! Han var otadlig. Ja, ja det, är, det är det enda ordet som kan beskriva honom. Otadlig. Ja, ja, precis. Fullkomlig snudd på. Precis alltså. Och det visar sig att Dalhalla har sålts väldigt, väldigt billigt då. Och <laughs> ja. till underpris i smyg. Mm. Ja, inget dåligt. Fan, tio gånger billigare än vad det... Ja, Minimumvärde skulle det vara. Jag gillar i alla fall avslutningen. Chefen som genomförde försäljningen har slutat i kommunen men säger att han kände sig tvingad att genomföra Och Det tror fan om man kunde tjäna tio gånger pengarna att han kände sig tvingad. Det säger ju vad det gör bara. Ja. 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 Ja det är ju som men det, var, det är alltså. Det kan ju ha varit någon som stod med en pistol mot huvudet på honom mm. och köper Och hans jävla. Och den värsta korruptionshärvan i kanske svensk historia när den är klar. Skifu-rättegången måste tas om. Det visar sig alltså... Ja, det är alltså i Det är inget vi ska hoppas på i Sundsvall. Det går inte. Alltså. Och Det är alltså, ja det är ingen som behöver bli överraskad i det här egentligen men det är ju helt otroligt. Alltså. Oh. Det är alltså i verkligheten nu närmast fråga om inte snart en given del av landet bör förlora allt självbestämmande under överskådlig tid skulle man kunna säga. Håla oh, ord. Oh, oh. Ja. Självsanering som annat än läpparnas bekännelse är nu bevisat och dokumenterat fullt ut som helt totalt omöjligt. Och Rättegången måste alltså tas om i det här fallet om, med, mot Skifus tidigare vd och två av hans affärskontakter. Och beslutet togs under måndag. Rättegången eh, ja, mot Peter Klemin alltså. Mm. Det är en fråga om domarjäv som har uträtts alltså. Och de kan alltså i det här fallet när hela Sverige står och tittar. Så får de alltså inte ihop en bänk, alltså det är inte hockey nu vi snackar om utan det heter bänkar också. Alltså. Mm. Ja, det, det, det är de som sitter på podiet där och ja, ska tycka till hur det ska, ska bli. Avgör, alltså, ja, avgör. precis. Alltså. Ja. Och, och jag vet inte, det, det liksom... Och, och handlar om huruvida det fanns en koppling mellan det kommunala fastighetsbolaget och två av tingsrättens nämndemän. Och nu står det klart att förhandlingen behöver tas om i tingsrätten. Ja, vad ska man säga? Den återförvisades till tingsrätten igår enligt det beslutet. Undanröjer hovrätten den överklagande domen, överklagande domen och, visar, och visar målet åter till tingsrätten för fortsatt handläggning. Och, och ja, vad ska man säga? Om de inte ens i det här läget när hela Sverige står och tittar får ihop en bänk som inte är korrumperad. Och då ska man lägga till då alltså att tingsrätten i Sundsvall har fortfarande ingen lagman, ingen chef. Det är inte en enda jävel av alla jurister i Sverige som har sökt. Undrar vad det kan bero på? Mm. Vad kan det bero på? Och så har vi det där ja. med polisen också och bes beslaget där. De som brukar gå på Bluesie. Han var inte där utan han, han, han håller på. Han är ju kommunpolis. Han vet mm. Numera fitt liksom. Mm. Mm. Och, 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 och snor alla tjejernas pengar liksom. Ja, och ja, charmerande. Ja, eller, eller så delar han ut swishlistor då, det är ju lite olika där. Alltså. Mm. Eller portar folk från krogen som inte har begått några brott och så vidare. Ja, som han tycker. Det... Ja, precis alltså. Ja, ja nej. Ja. Skifers är alltså ett kommunalt bolag och vid tiden för rättegången i tingsrätten hade flera av ledamöterna i Skifers och moderbolaget, statsbacken och AV styrelse parallella uppdrag som ledamöter eller ersättare i kommunfullmäktige. Ja, en av nämndemännen som nu har varit förmål för utredning anses enligt hovrätten, hovrättens beslut, inte ha varit jävig under tingsrättsförhandlingen. Men när det gäller den andra nämndemannen resonerar de båda hovrättsråden och hovrättsassessorn annorlunda. Den mannen var ersättare i kommunfullmäktige under samma period som målet prövades i tingsrätten. Uh -huh. uh, och det innebär enligt hovrätten att uh, nämndemannens oberoende i förhållande till kommunen och skriv med fog har kunnat ifrågasättas. Alltså... Ja, jag är inte säker på att jag kan hitta på så mycket värre. Alltså. Nej, alltså, jag, jag så säger ingenting. Behöver man ens kommentera det här egentligen? Hallå. Nej. Du bara noterat så här är det nu Anna. Vad fan ska man säga. Ja. Det här ser bra ut. <laughs> det här var förtroendeingivande. Ja. Och ja. <laughs> hon, ja. hon, hon eh, Bianca där hon har varit i farten och Ja, frontade Gina Tricots miniskor. Det var ju rena blåsningen. Naturligtvis. Mm. Givetvis, ja. Greenwashing. Ja. Det verkar gå så det. för Du hade ju något smink också innan. Alltså. Ja, det var hon också. Det var hon med. Som man inte ska missa. Alltså. Mm. Nej, Jag vet inte hur dumt det ska bli. Alltså. Nej, Det gör det jag heller. Och Du har redan passerat anständighetens gräns. Vad det gäller mm. dumhet. Ja, Verkligen alltså. Det är helt oanständigt det här alltså. Och, och då passar Axfood på att köpa hela Citygross alltså. I konkurrensens namn. Ja, precis alltså. Det är jättekonstigt. Ja. Det kan ju ha något att göra. Det kan ju ha det. Det kan ju ha det. Livsmedelsindustrin är ju vad den är och den behöver ju också mm. ses upp. Den hänger ihop med läkemedelsindustrin och hela jävla kittet. Mm. Ja. Igen, vad ska man säga? Jag har ju sagt det förut nu, det är ju fan helt bedrövligt att leva i ett samhälle och gå in i en matvaruaffär. Mm. Och fan 99% av matvarorna innehåller gift ju. fan som, mm. som är direkt skadligt för det. Ja. Det är fan helt, jag, jag vet inte hur sinnesjuk det kan bli egentligen. Jag kommer efter det. Nej, jag vet inte, det, det, det verkar som man måste reda ut det där. Alltså för... Ja, det ja. alltså. verkar så. verkar så, ja. Precis. Ja. Och, och Gud vet hur mycket de har planterat ja. i oss, alltså. Nej, det vet man inte och egentligen vill man inte veta heller. Man... Men det är nog bäst att man tar reda på det. Ja. Ja, mm. ja, det är annars... tungt. Hur ja. ska vi, då ska vi göra något åt mm. Vi vet att det är fel, men inte som är fel. Men, mm. då. men då, då är det lite grann så, så, som att inte ha en riktig problemformulering i avseende det problem. här med äh, monetärmekanikerna. Ja, ja lite är en gran... problemformulering oavsett ämne så är det en ganska viktig sak. Ja det är inte så jävla oviktigt som många vill göra gällande i alla fall. Nej, är mm. och, och Pelosi hon erkänner ju alltså ansvar för det här spektaklet den sjätte januari, J6 säger man då, då. Mm. Ja. Och pensan återvisar aldrig det där. Nej det var la tråkigt för Pelosi <laughs> att han inte <tyckte> det. <laughs> ja men det var ju det tydligen. Ja det var det ju. Ja. Det var ju mycket tack vare att han inte gjorde det som det är som det är nu. Mm. Och det är inte så bra för henne. Ja. De andra. Ja. Ja det där är ju underligt alltså. Mm. Måste man säga. Mm. Att tänka rätt kan även vara så. större. Det beror ju liksom på vad man har för målsättning med tillvaron. Men om målsättningen begriper alla så kan det inte vara så mycket större. Nej, så är det ju. Det är helt givet. Har man ett altruistiskt syfte, alltså inte filosofiskt materialistiskt syfte, mm. då gäller ja, det är liksom... Ja. Mm. Yes. Det måste finnas är... en utgångspunkt i alla fall. Exakt. Ja, så fort du har rätt och fel, du måste ju mäta detta mot någon. Val. Ja, precis. Så är det ju. Mm. Och till sist och så hamnar du på individuell nivå där. Det är individen som avgör. Oss mm. några... Det är svårare än man tror att veta allt. <laughs> det är det faktiskt. Det, det inkluderar även då att allt som alla andra människor inte tänker och det är jävligt svårt alltså. Mm. Det är otroligt svårt. Det är ganska mycket det. Det, ja, just nu är det mer <laughs> i alla fall än vad, vad det borde vara. <laughs> Fan, det kommer alltid att vara <laughs> ja, mer. Ja, Men det så. behöver inte vara dåligt för den här sakens skull. Nej, just nu är det nej, ett, nej. Ur, ur ett altruistiskt perspektiv mm. Och Björn Borg fick någon 50 år. Tänk dig alla de här 56 erna fantastiska liksom. Ja, visst. Nå, Nå, är inte, har, inte, inte, ja, jo precis. Jag tittar på tv i klassrummet och så där, var Stenmark. Ja, Garpenborg han är ju på din sida ibland, han var mm. 56. en va? Linda Haglund var ja, tror jag. Ja. Gunborg då, Inma Stenmark. Mm. Frank Andersson var 56. Mm. De var ju en helt... och den är ju en annan... De är ju en annan uppväxt med utan att... Utan ens vara intresserad så fick man ju sitta och blia med den här skiten ändå alltså. Ja, rulla in tvn på klasserna. Mm. Klassik, ja, på lektionen, i skolan? Man har... när, det gällde, Man ja, när det gällde de här sälarna som låg på Bulben där så mm. eh, kom det ju upp då Herr eh, Felenius i bland kommentarerna då, eller rättare sagt i, i bland länkarna i kommentarerna. Okay, och måste... gålebasen där och de här sälarna som adresserade. Det var ju så märkligt för Felenius, ja det var ju han som Vasa Militären där. har varit på och sälar. Ja, det ja just det. det. Och, mm. Men han var ju fisk upp Vasa där. Och, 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 och där mm. gällde det ju att ha en reviderad historia kan man tänka sig. Det kan man nog göra. Mm. Alltså han var med och fiskade mm. upp den? Ja, ja, han var ju en ledande figur det där. Det, mm. det. Och han blev ju erbjuden jobb av CIA också för det där sällan mm. Se du, det, se där du. <laughs> <laughs> ja det finns olika sortens Navy Seals var det mm. Ja, tydligen. Gåle är lite speciellt med en rätt speciell historia. Finns det finns som heter Gålöstiftelsen. Det finns någon IP. Ja, där, eller IP heter han, har han av Gålö stiftelsen Gålöstiftelsen är det. Det är barnhem. Ja, det är barnhem. Det är barnhem. Det är barnhem. Jag det, jag det. Jag har aldrig hört talas om Gåle. innan. Det var varit konstigt. Ja. Mm. Och det, det mm. Hitachi. Energi satsning slår rekord, största investeringen på 120 år. Ja. Oh. Ludvika är ett fyrbåk. Ja. <laughs> oh. Men hela Bergslagen där verkar ju vara eh, höljt i dunkel. Det är de område vet du. Det är det. Ja, mitten tror... där, I mitten på det där, är det upp en kartbild där, det Norberg. Den ligger ja. Norberg. Ja, ja. Det fanns visst, ju sådär... i ja precis. Fick man kan säga inbjudan om man var en sån riktig Norberg. Då fick man en sånt inbjudan. då. Och, och man skulle göra världens längsta ringdans och alltså såg skit för länge ju... På den tiden var det så där lagom intressant. Och idag hade det kanske inte varit mer intressant, men i alla fall. Nej. Man hade ju undrat lite så där. Alltså. Ja. Man hade satt i ett större sammanhang. Ja ja, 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 visst. Ja. Mm. Ja, det, det är speciellt. Den mörka kärnan. Ja, Ja, men man kan väl säga så att malmen var väl en sån grej. Det var ju mycket hysch kring det där och, och det här med att sälja till Tyskland till exempel och alla såna här grejer. Och sen så, så industrialiseringen och hur det här drevs och vilken prägel det satte på det svenska samhället. Mm statarsamhället och mm. ja, brukssamhällena ska man kanske säga till och med. Ja, och industrialismens framväxt, då, men mm. den, den är ju mycket beroende på oljeutvinning. Mm. Ja, och den första fungerande oljekällan det var borta i Baku. Mm. I Narsetan, och gissa mm. vilka som var det. Ja, Nobeliskt. Nobeliskt ja, och gissa vilka som nästlade sig in. Ja. Helt, från start alltså, hela vägen. den behöver ja. inte mycket för att hitta svensken i... i... Nej, nej, och... Nej, nej, och... nej, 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 nej. Det jävla trynet dyker upp överallt alltså. Mm. Mm. Och, och det har ju grävts en del alltså. Det <laughs> har grävts en del, då. ja. Så är det. På, på 50-talet och mellan 57 och 76 var det reguljär busslinje alltså. Mellan London och Kalkutta. Ja. I 20 år fanns det. 20-21 ja. år. 20. Nej, det hade jag ingen aning om. Alltså. Nej, det hade jag inte. Äh. 50 år nästan två månader tog det att åka buss till Kalkutta. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och, och fartyg från den ryska flottan anlände till hamnen i Alexandria i Egypten. För, för att ha en flott övning och öva manövr manövrerings... Manövreringselement meddelar Rysslands försvarsministerium. Och, och, utan att vara sån alltså, det där med Alexandria, Egypten. Det, det är lite mistraliskt alltså. Något. Mm. Och på tal om Mistralen skriver ju Ove det här är en bra kommentar. Om man tänker på Mistralklassens am amfibiefartyg och turerna kring dessa med helikoptrar med mera och så läser man om väderfenomenet Mistral så kanske man får ihop det. Mistral är en hård nordlig vind som känns som en stark västlig vind som ofta orsakar plötsliga stormar i Medelhavet. Ja, kan det vara det som jag menade med mistraliskt? Jag vet inte, kanske? Ja, jag vet i alla fall att vi tagit upp de här amfibiefartygen några gånger. Det har hänt ja. Ja. Det, det, var, inte, det var inte särskilt många mys som gjorde det heller. Så det... Nej, så är det också. Och vi ja. kommer att få ta upp det igen. Ja. ja, det känns ju att då, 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 det här var ju ganska tidigt i allt det här då, då, måste ju det i så fall ha varit planerat men det har vi sagt 10 000 gånger i och för sig. Det måste det ha varit liksom. Annars hade det blivit sådär. Ja, där, och nu börjar det var... de öva här och då, då är de liksom kompletta då med ryska vapensystem. Och det bara blev så och ingen hade aning om att det skulle bli så. Det slumpade sig så om någon fick tid. Ja. Sälja en helikopter eller två. Ja. Och Vladimir Putin och sin sida då kommer att besöka Nordkorea och Vietnam under de kommande veckorna. Mm. Han har även sagt att ett asymmetriskt svar mot det som pågår mot Ryssland nu det är att ge bort lite vapen till andra. Och sen Nordkorea, Vietnam, ja det var där han... vad heter han? Kommunistledaren här i Sverige, Sjöstedt Sjöstedt. Det har han varit ett bra tag man kom hem här igen nu och tog sig in till EU och blev gratulerad av Carl för att han förde en sån väldigt fin valkampanj som uppförde sig. Och, och Carl Bildt fick beröm för det för att han var så artig. Ja, ja. Ja, ja så kan man säga. Mm. Och man övar långdistansflygningar i, ja, i, i luftrummet ovanför neutrala vatten i Östersjön, Barents hav och Norska havet. Och, och strategiska missilbäraren TU-95MS. Såväl som TU-22M3, långdistansbombplan deltag i övningen. Och... Och det är väl inte så konstigt att de gör de bor ju där runt omkring. Det är ju konstigare med andra flygplan som inte bor där runt omkring som är där och flyger. Mm. Fast det är inte det konstiga med det här, med mm. den här delningen. Spänningen är olidlig. Det blev ingen kommentar, jag tänkte. Uh, oh, nej, det, är nej, nej, det blev det. inte det. Jag tänkte att någon skulle ta det på det. Men det var kanske var ensam på den tiden. Det var väl inte så konstigt att säga. Men det här är gamla filmer. Mm. De här är jättegamla. Okej. Okay. Mm. Båda två. Faktiskt. Är det, är det två filmer? Ja, alltså på båda planen. YouTube, man kan säga så här. De, firma, mm. ja, så. Mm. de är sen Syrien-tiden alltså. Och de kanske var gamla redan då. Det vet inte jag om de är. Så, I alla fall. Ja, ja, så, ja. Ja. Och, och man skulle kunna se det som. Tänk om man provar det här då. För att se hur reagerar västerländska medier på det där. Mm. Nappar de liksom? Mm. Och slår upp det där. De nappar nog om de ska det. Mm. Mm. Ja, vi skrev ingenting mer än det här. Vi, vi skrev det vi uh, ja, kom över så att säga, i samband med det där. Det, det var väl det vi... Eller ja, så. Mm. Och Elon Musk har väl jättemycket lön. Alltså, det verkar inte så populärt. <laughs> mm. Men det måste han vara värd. Han har ju schyssta, stora jävla företag. Så. Ja, Eller? Jag vet inte. Mm. Konstigt alltså. Och nor det är Norska oljefonden som tycker är lite för mycket pengar. Mm. Ja. Tycker de. Mm. Faktiskt. Tänka så att det var de. Ja, precis. så konstigt. Mm. Ja. Och sen är det lite segling här och, och så. Och, och mm. ja, en utan segel. Ja, man har lite stödsegel uppe ungefär. Och, och, och åker med vinden. Är det liksom... Man kan säga så här att, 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 att undan vind i undanvind i det där läget. Det är, är ju risk för jipp liksom när det kränger så där. Mm. Och, och då får man ha en jävla massa preventer då. Som ser till att inte slår över en massa grejer. Så det, det, ja, det kan nog mest bli olyckligt helt enkelt. Det kan man nog skita i. Det går ju framåt ändå så att säga. Men det kränger betänkligt alltså? Det verkar så. Ja. Mm. Det verkar symptomatiskt just nu för den djupa staten. Ja, visst. Så kan man absolut säga. Det. Mm. Faktiskt Eller, alltså. alltså. Ja. Jag tycker mer jag tycker, jag tycker, det påminner om att de sjunker, de kränker, kränger. Ja. Och hur blev det ryska kungahuset egentligen kungahusigt? <laughs> det ryska? Nej, det är engelska men det. det, det jag. Ja, det börjar ju med att han eh, Rollo bosatte ja. sig ner i Normandie. <laughs> <laughs> och på den vägen mår ja. Ja. ja, precis alltså. Ja, och, och sammanfattningsvis kan man säga så här då. Grundläggande alltså. För att bli kunglig, vinner ett krig, döda dina fiender förklarar dig som kung i kungariket. Gör regler och döda alla som inte håller med. Alltså. Mm. Mm. Faktiskt. Ja, men så kan man väl säga. Det kan man absolut säga. Mm. Och det här med, med, med influencers och sådana grejer som Bianca Ingrosso. Nu driver man med det om det på nätet. Vilket inte är helt enkelt alltså. Det är ungefär som att försöka driva med ja, den verkligheten vi får oss presenterade i media nu. Det, det är mm. svårt alltså. För det är så jävla skruvat ändå. Det... Ja. Ja det är speciellt ja, alltså. Ja. Och, och statsministern glömmer Natochefens namn. Ja, tänk alltså. Mm. Jens, ja. um, Natochefen. Ja. Jens, ja. Ja. Oh. Fan, alltså. och, och sen är det mera kungar och Kronprinsen Gustav Adolf och kronprinsessan Margareta. Mm. Ja, det där är ju konstigt. Måste man säga. Och, och, och ja... Mycket märkligt, alltså. Jag tror de här kungalängderna kommer fram. Alltså jag tror det, det är liksom, Om det visar sig sen att man har tillskansat sig, eller tillskansats, kanske man ska säga, det genom, genom annans för, försorg. Det. Mm. Ja. Eller det var som du skrev i en kommentar då. Vad fan gick det till? Det där? Det med vad, vad, vad hände med Axel? Liksom? Eller så här Bo Jonsson <laughs> Ja... Mm. Man tillsatte ja, det... någon underhuggare som i sin tur arrenderade ut det där och sen så... Ja, ja men så var det, va? det ju ja. det Mm. Men mm. Och det måste ju, med de här jävla landområdena de har lagt under, lägger under sig, de måste ju administreras. Och... Mm. Ja. Ja. Oh. Så, tja. det är just det. Det var ju på den här med William Erövraren, alltså hur man fick oh. det, det står ju där, så här, after his conquest William took all friends och hyrde ut det till sina vänner. Alltså. Mm. Och då skriver det, man kan undra vad Bo som Grip gjorde med sitt markägande. Oh. Ja. Det står ju inte så mycket om det i svensk historiebeskrivning. Nej. Det står faktiskt inte så jävla mycket om Bo Jonsson griper överhuvudtaget. Ja. En av världens rikaste människor någonsin. Ja. Och Jan Emanuel mår som en prins och... Eh, ja. Gör han det så ja, har Och Sara har nästan hyskan i vädret men inte riktigt. Ja. <laughs> Hon gillar att visa sina eh, fotbeklädda pumps. Ja. ja, men så kan vi säga faktiskt. Ja. Ja, sina kungsbeklädda fötter ska det vara naturligtvis. <laughs> ja, är det är lite udda tider nu. då? Ja, man säga. Det har de varit länge men nu jävlar verkar det skruvas åt. Ordentligt. Ja. Helt fantastiskt. fantastiskt. Ja. Och det är bara onsdag. Ja det är det. Mm. Och på fredag sänder vi från annan ort. Det gör vi. Båda Tillsamm två tillsammans. Eller live och live, vi kan spela in i alla fall. Mm. Det gör vi. Så blir det om allt går som planerat, vi får la se. Jaha. Ja, nej, det är inte så, herregud, SJ är ju inblandat, Ja, ja, är... precis. Alltså. <laughs> ja, vad, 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 när vi var små fanns det med här låt, SGS i gamle vän. Gamle vän, ja. Det ändå var mm. konstigt att du lever än, eller jag vet inte fan hur det var. Där. Lever än var nog i alla fall. Men det kom ja, det är ting, men, jag kommer att kommer jag bli tvungen att kolla upp det bara för Ja att... men eller hur? Ja. Mm. Sluta med sånt. Det är ganska ofta det händer när vi pratar med varandra. Och speciellt när det är privat. Liksom. <laughs> oh, ja. <laughs> ja. Ja, det är ja, då finns det många saker att <laughs> kolla upp igen. Var det så där liksom? Så, här, ja. så är det nog ja. Det är lite spännande och jag är djupt tacksam att få vara med om det här. Jag är... Ja, idag är jag lite, inte euforisk för det blev jag alltså, väl alltså. där sådär. Okay. Men med lite grann, alltså. Jag tycker att det är det går ju liksom precis som det ska, va? På det viset. Alltså. Ja, det, det får vi nog lov säga. Det får vi säga. Det Fast, ser ut som det går bra faktiskt ur mitt perspektiv. Det... Ja, mm. det, det, det är sådär. Alltså. <här> ja, alltså de, de flesta fyller sin roll då antingen de är medvetna om det eller inte. Det finns rätt mycket omedveten Omedvetet rollfyllande också så där. Men... Det gör det nog ja. ja. ja och, och, och mm. så. Mm. Mm. Faktiskt. Ja, men det är lite roligt. Fantastiskt mm. roligt till och med. Mm. Ja vad ska man säga, det är inte det det mindre givande nu än när jag började Men det här för tio år sedan. Det är, lite... mm. ja. det är inte så man har fått mindre vatten på kvarnen de här ja. tio åren. Det, det har man fått. Man mm, har fått det. mer vatten alltså? Ja, har fått mer mm. ja, precis. Det här var större och mer annorlunda än vad jag hade tänkt mig från början. Ja, det, det kan man säga att det var. Alltså, mm. man, det får gå från det stora till det lilla alltså. Mm. Mm. Fantastiskt kära ni och det största av tack för allt ni gör för folkbildningen i detta alltså. Ett enormt tack till er alla. Och eh, med det så säger väl vi eller önskar väl vi en trevlig piglar lördagkväll till tittarna och eh, ja, vi syns imorgon Du och jag och eh, övriga kommer vi att eh, träffa på fredag då ses vi. Är det... men först ska jag åka iväg det... och göra en svinbesvärlig tatuering. Vad är det för något då? Ka Carpe diem? Nej, det är en morsekod <laughs> faktiskt, men placeringen är ju vår nere. Jaha, det vill jag inte veta. Jag kommer att svettas lite i eftermiddag. Här. Ja. Men jag ska nog fan få dit den också. Mm. Det är bra. Vi ska yoga ja. lite på lördag du och jag. Åh, oh, vad jag ser fram emot det. <laughs> Var inte sån nu. Här. Upp med haken. Ja, så är det. Mm. Då så. Mm. Tack ska ni ha allihop. Till er alla en trevlig kväll. Vi hörs på senast på fredag. Okej, hej hej.